Många väljer idag öl utan tillsatser. Lars Jansson däremot gör det inte. Snackar du för skit? Jag köper gubbillig fulöl på internet. Sen filtrerar jag bort baglet själv. Jag har ju en förening då. Jag är supplement där, jag kan ju de här grejerna. Det där här var inget bra det. Alltså vanligt folk, de begriper det inte. Man måste filtrera fulölen ordentligt. Mm. Är tillsatserna borta nu? Riktigt öl. Bryggs på malt, humle, jäst och vatten. Inga tillsatser, bara öl. Inslaget sponsrades av Spendrups original, klass 1. Har du fin öl? Jag får slumpen.